Välkomna till Talsjö kyrka. Idag är det den 15:e söndagen efter trefaldighet och temat är Ett är nödvändigt. Jag läser dagens evangelietext från Matteus 11:e kapitel, verserna 28-30. Jesus sa: Kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig, som har ett milt och ödmjukt hjärta. Så ska ni finna vila för er själ. Mitt ok är skonsamt och min börda är lätt. Av en vän fick jag en dikt som jag tycker väldigt, väldigt mycket om. Det finns ett skönt ord, ett litet grönt ord, för vår stressade tid. Obestridligt. Ett motord till kaos. Och det är ordet frid. Eller mindre högtidligt. Paus. Visst är paus ett skönt ord. Ett litet grönt ord. Ja, kanske ett ursprungsord. I det jäktande hålligång som betecknar vårt samhälle är paus ett utmanande motord. Kanske är det ett livets ord till många av oss idag. Paus kommer av grekiskans anapausis och har sina rötter i ett verb som betyder upphöra att göra. I dagens evangelietext är anapausis nyckelordet. Jesus säger, kom till mig, alla ni som är tyngda av bördor. Jag ska skänka er vila. Anapausis. Fritt översatt. Kom till mig, så ska vi ha en paus tillsammans. Du ska få upphöra att göra någonting alls. Inte ens en bön eller en tanke om mig, utan bara vara. Var hos mig. Som ett barn i sitt mors famn. För jag är dig närmare än varje tanke och varje bön som du kan ägna mig. Jag har mött människor som upplever det vara arbetsamt att vara kristen. Människor som tycker sig sakna upplevelser som tecken på tro. Och en vän kände sig övergiven av Gud för att hen saknade andliga erfarenheter. Sådana som andra hade vittnat om. Tills en erfaren kristen sa: Förväxla inte upplevelser med livet. Inte behöver du speciella upplevelser av luftens syre för att det ska vara livgivande. Jesus har svaret. Kom till mig, du som arbetar med dina trosupplevelser, och jämför dig med andra. Kom till mig, jag ska skänka dig vila. Låt oss ha en paus tillsammans. En paus från upplevelser, känslotecken och trosymptom. Jag unnar dig dem gärna, men förväxla dem inte med mig. Med verkligheten själv, som är större än alla tecken och under. Jesus finns här, för dig och för mig. Jesus vill att vi ska finnas. Han vill att vi ska följa honom, att vi ska lära av honom, att vi ska ta på oss hans ok som är skonsamt och att vi ska finna vila för våra själar.
Den nåden är för stor för att rymmas enbart i upplevelsen. Amen. Låt oss be. Tack Jesus för att du skänker oss vila. Tack för att du ger oss en gudomlig paus tillsammans med dig. Tack för att du ger oss liv och är vårt ljus. Amen. Låt oss be om Herrens välsignelse tillsammans. Herren välsigne oss och bevare oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vare oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.